Desta. Desta. Direct. Bra. Bra. Yani. Babet. Kontrol. Kontrol. Bra Lucas! Yes! Julia! Bra! Bra Alex! Bra Lucas! Hela vägen Ebbe! Hela vägen! Gabbe in på mitten. Får alla mål? Ja, kontroll! Kontroll! Lucas, vad gör vi? Lucas! Alex, jobba, jobba! Jobba, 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 jobba! Yes! Bra! Härligt, Lucas! Jag förstår inte.
Bra Babbel! Oh. Det var ju jättesnyggt, eller hur? Mm.